Uppgift nummer 26 nu då. Tabellen visar kronans värde över tid med hänsyn till prisutveckling. Ja, kan man säga att kronans värde har förlorat sitt värde, säger man. Till exempel. Man hör det ofta. Till exempel ser vi här att 2010 där, det kostar ju 7,33, men 1970 det är bara en krona, till exempel. Eller tvärtom här, en krona, nu är det, om man jämfört med 1970, det är bara 0,14 till exempel. Så här läser du tabellen, ser den här. En krona är 2010 motsvarar 0,14 kronor i 1970 års penningsvärde. Alltså 0,14 bara där. Jämfört med den där. Eller 1990 motsvarar 1,46. I 1990 penningsvärde då. Man ser så. Ska vi svara på några frågorna här då. År 1980 var medelpriset på en biobiljett 19,74. Alltså 1980 där. Vi tänker på där. 1980 då. 19,74 kronor. Om priset på biljett skulle ha följt kronans penningsvärde från år 1980. Vad skulle priset på en biljett ha varit 2010? Så är vi 2010 då. Tänker vi att den här. Ja. Det var en krona förut. Och den nu kostar så här mycket. Och så den har ökat 3,03. Så har vi 19,74 kronor. Och det består med 3,03. Så får vi, om ni multiplicerar den så får vi 59,81 kronor. Så det skulle kosta 2010. Och sen går vi till B. Det är inte den som jag skulle tänka. Så. Sen gör vi B-frågan. Där. År 2010 var medelpriset en biobiljett 81,90 kronor. Jämför detta biljettpris med biljettpriset år 1980. Det är 2010 års penningsvärde. Innan så fick vi 59,81 ju. Vi kommer att använda den fortfarande. Så 1980 så fick vi ju hur mycket kostar det? 19,74 kronor. Sen 2010 enligt utvecklingen, enligt den här utvecklingen då. Då har vi 59,81 kronor. Men enligt här nu säger man i aktuellt då 2010. Alltså 2010. Det är också 89,90. Ja. Om man tittar på den här nu då. Om man tittar på den här. Så har vi ju 59,81 subtraherar med 19,74 dividerat med 19, det gamla priset. 0,74 så får vi ju, jag skulle kunna visa det också till er i min miniräknare då. Visa en liten stund. Så här har jag min mobil, min stjärna då. 59,81. Subtraherar med 19,74, alltså 1980, dividerat med 19,74. Så vet vi att den har ökat med 202%. 203% om man ser så. Ökningen ju är det. Eller 203%. Så. Vad händer då om vi tittar på
den aktuella då, 81,90, så är vi 81,90 subtraherar med 19,74. Dividerar med 19,74. Så ser vi att det är, den har ökat istället med 3,15. Så ökningen här, vi tittar här då. Har vi 81,90 subtraherar med 19,74 dividerar med 19,74. Då har vi 3,15 då, eller 315%. Så kan man säga så här att biobiljettpriset har inte följt utvecklingen av kronans då. Då är det biobiljett har blivit mycket dyrare än den som är förväntat enligt utvecklingen av kronans värde. Kan man göra så. Och sen har vi C. Frågan här. Så, hur många procent har kronans värde minskat jämfört med prisutvecklingen mellan år 1980 och år 2010? Så har man här då. Jag kan väl göra så. Den. Så från 100 från 100 till 0,33 så ser vi att vi har ju 1,00 så tar jag med 0,33 så får vi 0,67. Det här är minskningen. Vi kan väl dela också med 1,00 men det är ingen betydelse. Så har den minskat med 67%. Minskning av 67%. Det är den enligt här då tabellen här. Som vi ser där.